Vi tillverkar ventilationsprodukter och det vi är mest kända för är väl egentligen brandskyddsprodukter till ventilationssystem. Så att vi hindrar då brandgaser från att sprida sig vidare mellan olika brandceller i byggnader. Vi var ju först i Sverige med det rektangulära typgodkända brandbrandgasskyddet. Och därifrån sen så har vi gått vidare och tagit fram cirkulära och även andra typer av lösningar som vi kan kika lite på senare. Den här produkten kallar vi Basic. Det är ett backströmningsskydd som förhindrar brandgasspridning via ventilationskanalerna. Förutsättningen för det här är ju ett FT-system, alltså ett från tillluftsystem. Där Basicen monteras på tillluftskanalen. När det då uppstår en brand i rummet, eller brandcellen som vi säger, så byggs ju trycket upp av branden. Och till slut så gör det ju att det trycket överstiger tillluften. Och då gör det att brandgaserna börjar gå tillbaka upp genom kanalerna. Tanken med det här då är att den här så kallade strumpan knöglar ihop sig, sluter tätt och därmed förhindrar att brandgasen sprids vidare. I och med att den är helt självverkande så slipper man all form av styrutrustning, kabeldragning och liknande, injusteringar som är väldigt kostsamma idag. Och tack vare det så håller man ju en väldigt låg kostnad genom att använda Basicen i tillluftsystemet. Stora projekt som vi levererar till det här är framförallt hotell, fängelser, vad kan det vara mer, kontor och liknande, äldrebostäder och den typen. Och det har vi fått en enorm utveckling på, vilket vi är väldigt stolta över idag.